Du som kvinna, var inte en pinne i sängen. Ligg inte där och tycker, oh, vad jobbigt är det. Det är inte orent. Det är rent. Var inte så livrädd för lusten. Du är väl frälst? Och det skulle visa sig att det fanns lite lusta där. Ja, då vill bara göra sig av med det här då. Men jag kan i princip garantera dig att det inte finns. Utan vad det tvärt emot är, det är det som du ska släppa ut. Och det är så här. Var inte så egoistisk. Se inte på din man som den där som drivs av så mycket sexualdrift och vill jämt. Ja, vill han jämt så ge honom det då. Det kan du väl bjuda på. Det är väl inga problem. Om han blir så glad av det, om han vill det så ofta, så ge honom det då. Det lider väl inte du av? Så jobbigt är det väl inte? Jo, men jag tycker det. Ja, vet du varför du kanske tycker det? Det är så här, jag vet människor som tycker det är jobbigt i tionde. Vet du varför? För de har missat en sak, att det finns en välsignelse i det. När man ger så får man. Och det är så här, om du ligger där tjuret och tycker att jag vill inte faktiskt ge honom det här. Ja, då blir du heller inte välsignad i det. Då är det inte konstigt att du tycker sex är uselt. Då är det inte konstigt att du aldrig får ut någonting av det, för du är egoistisk på det området. Börja istället ge honom det han vill ha. Låt han få smaka din frukt. Ge dig till honom. Så kommer du också märka att du kommer bli välsignad av det och kanske till och med får ut någonting av det.